men nu är vi på väg utanför Borås, utanför Fristad. Till ett litet nybygge faktiskt, där vi ska överraska Bengt. Vi ska låtsas så att vi hittar någonting i marken. Det handlar om extra chansen. Och Bengt har alltså då registrerat sin lott som inte hade bingo. Och det ska man göra, för att premieras man på det sättet möjligtvis. Så det ska bli kul. Materialvalet. Alltså så här, när det är materialsport, då ska man ha det bästa. Är det ditt hus detta? Är det du som äger det? Ja. Är det din mark? Ja. Ja. Så kan man väl ta mjuksnacket och fluffet efteråt istället? Så att det... Ja, absolut. Sen är det med på det här att du söker och hittar. Och... Ja, men vi... Ja, där är du. Nu är Bengt... Nu är Bengt på väg upp här nu, så det gäller att man låtsas leta lite efter lite grejer här. Hej, hej! Ja, välkomna! Tack. Är det Bengt som kliver ur förar? Ja, eller passagerarsidan? Passagerarsidan, ja. Det är underbart, Bengt. Du, jag känner igen dig. Jag känner ju igen dig. Vad jag har förstått lite så är du lite sådär bingo-lottospelare också. Ja, det är jag. Eller hur? Ja, du prenumererar, eller? Ja. Stöttar du någon förening? Ja, två stycken. Alltså, vilka då? Både Espres IF och Frista Goif. Ja, då är de glada för det. Det är ju lite för mycket grus kanske för att bada. Ja, det är. De skulle ju lägga en hög extra där. Där retar du någonting. Du, här är det någonting. Ja. Hör du det? Ja. Det är ett jäkla utslag. Ja, det var väldigt. Kan du hålla den lite? Jag måste hämta en spade om det finns någon där. Jag ska se om vi får upp den också. Här har vi någonting. Okej. Okay. Där har vi ju det som gav utslag förmodligen, va? Ja, dagligen. Pengarna här. Det här är min fru. Ja, hej fru! Hej, vad heter du? Bibi. Bibi? Ja. Var kom du ifrån? Okej, till den som läser detta brev står det någon som heter Bengt Lycken. För då kan du medla att han precis vunnit 100 000 kronor i kontanter. Oj, ja. Det är välbehövligt nu. Det är den här tiden. Det var väl härligt. Ja, det är jätteroligt faktiskt. Charlotte, var det lätt att hålla det här hemligt för Bengt? Ja då. Det och för var... mamma? Ja, det var inga problem. De frågade inte. Var det där? Får du väl åka hit idag? Precis, just. Ja. Jag sa det är bra att jag inte varit här ute då, för då kan jag använda det som orsak till att åka hit. Ja. Jättebra. Tycker du det gick, Stefan? Ja, jag tycker att det gick bra. Det är ju minusgrader. Men det gick väldigt bra, tycker jag. Bengt var en väldigt trevlig man. Och även Bibi, hans fru då, såklart. Glada, härliga, underbara vinnare. Och det gick bra. Vi lyckades. De blev förvånade. Vi gör om det här, helt enkelt. Vi gör om det. Varje månad. Men på något annat sätt nästa gång.